Så har hovrätten för Övre Norrland meddelat dom i målet som rör det så kallade rånmordet i Kalamark. Och domen innebär att en enig hovrätt ändrar den tidigare hovrättsdomen från 2005. På det sättet att vi frikänner den tidigare dömde mannen från åtalet för mord och grovt rån. Och vi förklarar att han är fri från påföljd. Sen befriar vi honom också från skadeståndsskyldighet som han ålades i den domen. Och fram till dess den här domen vinner laga kraft, för den här domen kan ju också överklagas, så ska inte straffet från den tidigare domen gå att verkställa. Och det här är huvuddragen då i domen.